Idén kommer ifrån Mogensdal och Jakob Holtze, två danskar. De föreslog för Sven David att han skulle skriva ett stycke för kör och för mig. Han satte igång att skriva antagligen på sitt sjukrum för att han blev behandlad hela tiden. Och han skrev och skrev och sen rätt som det var en dag så skrev han, nu är det klart. Ganska kort därefter så dog Sven David. Alltså det är hjärtskärande vackert tycker jag. Det har ett oerhört djup i med texterna också som Shakespeare och Nietzsche, Lorca. Och det är fantastiskt. Det här är någonting som jag verkligen har sett fram emot väldigt, väldigt länge. Som han sa till mig på sin sjukbädd så sa han, du Nisse du, han pratade som dialekt. Så sa han, du, det låter väldigt konstigt när du sjunger du, men det är jävligt bra ändå. Så det är väl på något sätt det sammanfattar hur han och jag ser på det här verket. Jag gör det på mitt sätt helt enkelt. Och just att få göra det här verket med radiokören i Bävalhallen, det är ju en dröm.